jag som går på då. Hallå allihopa och välkommen tillbaka till en ny video. Idag, mina kära tittare, så tänkte jag faktiskt spela in en lite mer seriös video. Det har jag aldrig gjort på den här kanalen. Men jag känner att det var dags för det. Så att om ni är här för bara gamingkanaler, mina gamingklipp liksom. Då kan ni klicka bort den här videon på en gång. Men om ni känner att ni kan kolla på ett seriöst klipp också, så får ni jättegärna stanna och lyssna på mig. Jag kanske säger något visst ord då och då. Vi ska nämligen prata lite om skolan, tänkte jag. Nu är det ju så att skolan drar igång här snart. För de flesta, tror jag. Jag tror de flesta börjar den 22 augusti. Idag när jag spelar in den här videon så är det 10 augusti. Och det jag tänker prata om, det är det att jag ser dagligen folk som har problem med skolan. Jag ser de skriver sånt här i Discord. Jag ser det på Facebook. Jag ser det på Instagram. Jag ser det överallt. Folk som inte vill gå i skolan, helt enkelt. Och varför ska jag prata om det här? Jo, för att det är extremt viktigt att stanna i skolan. Och nu tänker ni säkert så här, ja, det är en tråkig sån här video igen. Varför man ska stanna i skolan och bla bla bla. Ja, det är det, men jag känner att jag måste prata om det här ämnet. Åh, jävlar vad svettigt det är alltså. Jag ska börja med att berätta lite om min skolgång, tänkte jag. Så att ni får en uppfattning om varför jag ska prata om det här. Och det är ju för att jag har erfarenhet av det. Jag flyttade till en by utanför Uppsala. Jag vet inte hur gammal jag var. När man börjar skolan, helt enkelt. Hur gammal är man då? När man börjar i nollan eller vad det är, förskola eller vad det heter. Nej, förskola heter det inte. Då är det dagis, va? Skitsamma. Jag har flyttat till en ny stad när jag började i skolan. Om vi säger så. Så jag kände ingen där. För jag hade inte gått på dagis med dem och allt och så vidare och så vidare. Och jag gick för övrigt hos dagmamma. Så jag hade inte den här, liksom, det där sociala på samma sätt som de har som går på dagis. Det gick jättebra i skolan. Fram till årskurs 5, tror jag att det var. I årskurs 5 så började jag missköta skolan. Jag vet inte än idag, alltså till 100, varför jag började missköta skolan. Det är lite oklart. Alltså jag har några små funderingar varför. Alltså jag umgicks ju med det här tuffa gänget. Jag vet inte, vad ska man säga tuffa? Ja, men de här hårda grabbarna, alltså de som började röka, de som började dricka och så vidare och så vidare. Och det var ju ett väldigt hårt, alltså man ska ju vara hård, helt enkelt. Hård låter fel, men ni förstår vad jag menar, alltså man ska ju vara tuff, helt enkelt. Och det passade inte mig riktigt. Så att varje gång när jag skulle gå till skolan så kändes det som man fick ta på en mask, liksom. Men jag kunde inte vara mig själv, helt enkelt. Och då tänker jag säkert många, varför byter du inte kompisgäng, liksom? Och det var ju inte så lätt. För att jag, det var ju de jag hade lärt känna när jag kom till min nya skola, liksom. Så att jag började skolka. Jag var hemma och spelade dataspel istället för att gå till skolan. Det var egentligen ingen som brydde sig när jag gick i femman. För de tänkte väl att det här är bara någon fas. Det enda som brydde sig, det var mina föräldrar. Och de har alltid brytt sig. Men vi var ju, morsan var, vet jag, hon var ju på läraren jättemycket, så här, varför gör ni ingenting och så vidare och så vidare. Men det var ingen som brydde sig i stort sett. Men ändringen kom när jag kom upp till högstadiet, när det började handla om betyg. Och det började man med i sjuan, tror jag. Och det är väl sjuan man började få betyg. Det var då det riktiga karusellen började. Jag började ju, alltså från femman så gick det bara ut för, i stort sett. Och då började jag på en ny skola där med, ja, i sjuan då. Eller jag tror vi började i sexan till och med. För de hade någon konstigt. Egentligen ska man väl gå på högstadiet när man börjar i sjuan och nia. Men då blev det en ny skola. Och då var man ju tvungen att vara ännu hårdare. Alltså i det här tuffa gänget. Eller jag vet inte vad jag ska kalla det, tuffa gäng. Det låter fel, men ni förstår vad jag menar. Det var ju dubbelt så mycket elever. Alltså om inte, ja, jo, men det måste ha varit dubbelt så mycket elever. Det blev ännu hårdare. Ja, det blev mycket mer så här att man skulle gå ut och festa. Och sen började alla andra också tycka att, ja men vad skönt, hörru, vi drar och gör här på rasten. Alltså vi skiter i den här lektionen och liksom, vi gör något annat istället. Och jag tror det blev så för mig att när jag hade börjat skolka så blev det som en ond cirkel, om man ska kalla det.
Alltså jag skolkar lite här, lite där, och jag tänkte om det är skönt att vara hemma istället. Och sen börjar man hamna efter till slut. Och när man kom tillbaka till skolan då, då kände man sig så extremt jäkla dum, för man hängde inte med. Det är inte så jävla konstigt med tanke på att man inte har varit där. Hur ska man kunna hänga med de andra som har varit där då? Och vilket i det sig gjorde att man stannade hemma för att man kände sig dum och inte hängde med i skolan. Och då blev det bara ännu värre. Så det gick ju bara ut för. Jag tror jag gick ut nian med, vad kan det ha varit? 2 godkänt tror jag. Och det är inte bra alltså. Lärarna och de var ju på mig. Jag vet inte, alltså jag vet inte om de hade kunnat gjort något mer. Om jag ska vara helt ärlig. För att jag var ju själv så inställd på att jag ska inte gå dit. Kuratorer och lärare och rektorer och allting, de var hemma hos mig på morgonen och ville dra upp mig ur sängen. Alltså hör ni hur sjukt det är? Jag låg seriöst och sov när de kom hem till mig. Så det fanns ingenting de kunde göra. Jag hade bestämt mig på att jag ska ju inte gå i skolan, så jag gjorde inte det. Jag tänkte liksom, ja men det där kommer lösa sig. Alla lärare, alltså alla äldre i min närhet sa till mig, snälla sköt skolan. För att det kommer bli så mycket lättare i framtiden och skaffa jobb och så vidare och så vidare. Men jag tänkte bara, nej men det, jag skiter i det, jag löser det på något annat vis. Och ja, jag tog inte dem helt seriöst då. Men jag kan säga det idag, att de hade faktiskt rätt i det de sa. Även fast det är bara, jag brydde mig liksom inte. Men de hade faktiskt rätt. Jag måste dricka lite vatten, det är fett varmt här. Det är så hot in here, so take off all your clothes. Så, nu har jag druckit lite vatten. Det är jättevarmt här idag, jag vet inte vad det är. Alltså den här värmen hade tagit slut. Tillbaka till ämnet. Vart var vi? Jag gick ut nian med 2 godkänt då. Och Det kommer man inte in på någon vettig utbildning med. Alltså ni, 2 godkänt, du kommer inte in på någon linje överhuvudtaget. Så jag blev inskriven på en linje som heter IV. Som man då kan läsa upp sina betyg. För att sedan komma in på en linje. Jag vet inte om IV fortfarande finns idag. Jag skulle kunna tro det. Det måste ju finnas något sån typ av program. Men i alla fall. Jag gick där. Ja, jag tror jag började sköta skolan lite sen, men jag hade fortfarande svårt att hänga med för att, som sagt, jag hade inte gått till skolan. Hur ska jag kunna liksom förstå vad, hur man gör allt? Alltså jag hade ju mycket svårare än alla andra, för de hade ju gått till skolan, eller de flesta. Ja, det är kanske inte de som går på IV, men de hade ändå varit där med, ja, jag tror att jag var bland de värsta liksom. Och jag gick där ett tag, men jag började skita i det och allting, och sen hoppade jag av skolan efter 2-3 år på IV tror jag. Och anledningen till att jag gör den här videon, det är inte, alltså jag vill inte predika för att ni ska liksom gå till skolan, ni ska sköta det här, men jag vill att ni ska tänka till en extra gång. Alltså, som jag sa, jag brydde mig inte om när mina lärare och föräldrar och sånt sa att det kommer bli jättesvårt för dig att fixa jobb och sånt i framtiden. Jag trodde inte på det liksom. Men nu har jag det på svart och vitt liksom, och jag har haft, vad ska man säga, 3 ordentliga jobb har jag haft nu när jag är vuxen. Och alla de här jobben är genom kontakter. Det första jobbet jag hade, det var på förskola. Med det var min mamma som fixade in mig där. Hade jag fått komma dit utan utbildning och liksom, om jag bara kom dit och sa vem jag var? Ja, kanske, men jag tror inte det. Mitt andra jobb, det var med min pappa som snickare. Hade jag fått komma in och jobba där utan utbildning och liksom, vad heter det? Erfarenhet? Nej, jag tror inte det. Och det tredje jobbet som jag faktiskt har just nu, det har jag genom tants familj, min flickvän. Hade jag fått börja jobba här om jag inte kände dem? Jag tror inte det. Så alla jobb jag har haft har jag fått genom kontakter. Vad hade jag gjort om jag inte hade känt dem här? Ja, det är en bra fråga. Jag tror inte att jag hade haft de här jobben. Jag hade antagligen fått gå på socialbidrag. Och det är inte kul att göra. Alltså det, nej. Då är det liksom falukorv och makaroner varje dag och nudlar och nej, man vill inte leva så. Så, det jag vill säga till er gott folk, alltså om ni mår dåligt i skolan, ta hjälp, snälla gör det. Försök fixa skolan. Även om det är jättekämpigt, jag lovar er, det ger utdelning i slutet. Det gör verkligen det. Och är det folk som är taskiga mot er, ta kontakt med lärare. Hjälp inte lärare, ta kontakt med
era föräldrar. Hjälper inte det att ta kontakt med rektor? Hjälper inte det att ta kontakt med kurator? Alltså det finns hur många vägar som helst att gå. Och jag förstår att det kan kännas jättetungt att liksom... Ja men till exempel gå till kuratorn. Man, alltså jag var ju så också. Jag vill inte känna mig utanför. Jag vill ju vara precis som alla andra. Men det är värt det. Alltså jag lovar det. Jag kan inte säga det tillräckligt. Snälla, ta kontakt om ni inte blir rätt behandlade i skolan. Har ni tungt med någonting, säg det. Blir ni utsatta för mobbning, ta kontakt. Alltså, det finns hur många olika sätt som helst att få hjälp med. Nu står jag och kliar mig jättemycket i pannan, men det är bara för att jag svettas som en gris. Och det är säkert jättemånga av er som tänker så här. Men jag lär mig ingenting vettigt. Eller alltså, varför ska vi läsa om historien när jag ska bli... elektriker till exempel, eller när jag ska bli snickare. Och där vill jag hålla med er, att det är jättekonstigt. Vissa ämnen, det förstår jag inte alls. Och vissa tycker jag att de ska lägga till, som man till exempel inte har i skolan. Nu har inte jag så bra koll på vad exakt vad man läser idag, för det var ju som sagt säkert, vad kan det ha varit? Ja, men det var jättemånga år sedan jag gick i skolan i alla fall. Så jag har inte jättebra koll på vad som läses in just nu. Men när jag gick i skolan så ifrågasatte jag mycket ämnen. Men egentligen så det spelar ingen roll. Det de har, vad heter det, skolledningen har lagt upp att man ska läsa. Och då är det man får läsa. Och för att ta sig till en gymnasielinje så är det bara att kriga igenom det. Det är likadant när du kommer få ett arbete i framtiden också. Det är många grejer man kan liksom ifrågasätta eller fundera över, varför gör vi det här? Alltså som cheferna har sagt åt en att göra. Varför gör vi inte det här istället? Men det är så i livet. Alltså det är, folk bestämmer över en, så är det bara. Och man får göra det bästa av situationen helt enkelt. Sen är det klart att man kan ju fråga liksom, varför är det så här och så. Alltså, och diskutera saker. Men just i skolan, det är tyvärr, det är ju bara att kriga igenom just de ämnena liksom. Och jag tror det är mycket ämnen som man tänker nog inte riktigt bara... Ja, men där kommer jag använda det i framtiden. Men sen använder du det i framtiden utan att tänka på det. Nu har inte jag några exempel så här på rak arm. Men jag tror att det är många så här, inte gömda, men alltså... Du kommer inte att tänka på det. Typ som engelska och matte, alltså de här grundämnena i alla fall. Jag tror inte att jag hade så mycket mer på hjärtat faktiskt. Jag tror jag har fått med det mesta. Jag har säkert glömt massa grejer som jag tänkte prata om innan videon. Men i grund och botten så var det jag ville komma fram till. Att jag ville berätta lite om min skolgång. Och om hur det kan sluta om man inte fixar det. Jag tror inte någon av er där ute vill gå på till exempel socialbidrag eller liknande i framtiden. Just för att ni inte skötte skolan. Och som jag sa också, jag förstår jättemycket. Alltså jag har också varit där. Är det tungt i skolan? Det är inte lätt. Det är inte det. Men snälla, alltså försök stå ut. Ta hjälp om ni inte blir rätt behandlade. Har ni svårt, ta hjälp. Om ingen av dem i skolan hjälper er, ta kontakt med BRIS. Alltså det finns jättemycket sådana här sidor. Ja, alltså om inte det heller hjälper. Fixa så att du får börja på en ny skola. Det finns lösningar till allt faktiskt. Det gör det. Det var nog faktiskt allt för mig tror jag. Om ni skulle vilja... Om ni har någon fråga eller något liknande till... Som ni tror att jag kan hjälpa er med. Då kan ni jättegärna skriva en kommentar här nere på kommentarsfältet. Eller så om ni vill vara anonyma så kan ni också skicka ett DM till mig på vår Discord-server. Eller till min Instagram kan ni också faktiskt skicka DM. Jag har en sån. Allt sånt finns länkat nere i beskrivningen. Annars så tycker jag att ni får en fortsatt trevlig dag. Och så hoppas jag att ni har fått höra något visord. Eller liknande. Tack för mig. Hej då! Thank you.